Shitty. Vad är det här? Ja. Jävla fint tåg. Men det är definitivt för mig. Jävlar, what the fuck? Ja, kan du röva mig? Nej. Okay. Oh shit, nej. Är du räkan? Nej, jag dör inte. Jag klarar mig. Det är M6 som bara matar in. Jävlar, sitter du? Nej, jag tog han. Vart är du? Den där. Han bara hoppar. Var kom han ifrån? Jag tog han. Så spring nu! Fuck det där stället! Oh shit, det kom en till! Galna, vad fan är det? Oh shit! What the fuck, det bara kommer fler och fler hela tiden! Spanar de här eller? Nu står det två i hörnet! What the fuck? Det här är konstigaste jag lärde mig om. En till kom! En till! Ja, nu tog jag. Det är en jävla hörn på mappen alltså! De kom hela tiden! Vad konstigaste jag lärde mig om! Ja, bara många med på E alltså. Jävlar vad cool den var! Ja, den var riktigt nice alltså. Kim Jong-un. Ja, det här är kod 4 alltså. Ja, exakt. Äntligen en snömapp. De har ingen snömapp. What the fuck, vad händer med cyklarna? Såg du cyklarna här? Kom till Kim Jong. Vi borde sitta och se Kim Jong. Det är sant, vänta, jag kommer. Du har sprängt mapparna, jag. Va? Det kommer att få en bomb så fort. Nice. Det är Kim Jong-un. Kim Jong-un. How dare you. Alla kommer ju komma hit. Ja, ja, det är sant. Det blir lätt jämma oss här. Kim Jong-un. Vad fan är det? Oh shit! Jag kör som en häst alltså. Du bara kör fram och tillbaka, fram och tillbaka. Ja, men vi ska ju till Kim Jong-un, den är här ju. Det där, så Kim Jong-un är här. Va? Ja, fan, där. Där är han. Fan vad cool han är! Alltså fy fan vad cool han är! Skitlöj! Oh shit! Jag tror mappen är lite för stor för att han ska komma hit. Sprängde hans ansikte! Oh shit. Heil Kim Jong-un. Kim Jong-un. Kim Jong-un. Gå till den där. Gå hit i vägen. Hä? Gå till de där tunnorna. Vilka? De här? Nej. Fett. Aj, grisig. Flytta med mig. Kim Jong-un. Den bästa vägarna på den här. Det går inte riktigt då. Det är lite trångt. Det går inte riktigt. Ja, oj! Oh shit! Ammo! Oh shit, det här var läskigt alltså. Det var en kille åt vänster. Oh fuck! Nej, kör vänster nu. Nej, okej. Okay. Det är bra på att köra. Ja, det är kung på att köra alltså. Du bara släpper mig så. Hej grabbar. Vad ska ni göra? Du dör typ 2-1. Nej, jag har det. Nu. Jag håller. Fett cool map. Du håller vänster, eller bakom. Jag håller det här. Nej, jag dog. Fan. Men, han sitter mig. Ja. Jag håller här. Hallå. Jag känner mig blind, liksom. Jag också, lite grann. Som tur är så vi kör vissa med sådana här lasergrejer så jag kan se dem. Anti-retardcraft dödade mig. Vad var det? Oh, shiri! Dödade mig med medic bag. Vad dog du? TK mig med medic bag. What? Ja, det stod det. Va? Nej! Jag svär på mitt liv att det stod det. Fantastiskt. Den sprängdes. I mitt ansikte så dog jag. Jaha, jag tror inte. Åh! Jävla vilken noob! Jag har fastnat! What the fuck! Jag har fucking fastnat! Alltså, glushni! Fett syn! Glitchni! Vad är det? Ska jag ta dig? Nej, jag dog. Vad fett med syn! Men vad, hur får jag bort det här då?
Det får bort såhär game, alltså in-game, att den ger mig typ såhär, såhär tips typ. Jaha, det menar, det finns en gameplay som hint. Det är All Glorious Leader, i give me a grabbar. Han dog ju. Det är tåget, efter det! Kan man göra någonting med tåget? Ja, man kan pusha det då. Go, go, go! Jump the train! Jump it! Come on! Jump. No! Oh shit! What the fuck? Ja, jag dog. Vad händer? Vem är så dumt? Ingen aning hur sjukt jag sett. Jag var överkörd av den där. Jag var överkörd av ATV:n. När de hoppade av. Och så blev det tek. Jag är rädd. Det är bra det. De bombar mig med granaten. Driver du vad långt man kan kasta? Jaha, de kommer där uppifrån. Man kan kasta fett långt nu när man V40 mil. Ja, ja, de är sjuka. Men det är inte det de är bra på. Kasta jo, de kan flyga fett. Han tror att han är en rar jävligt. Jag flyttar på ett träd just nu. Det är precis. Ja, lite. Och tåg, uffa! Och du, när jag var på att bli påkörd! Och jag såg det inte ens! Och jävlar! Jag trodde du skulle åka lite snabbt. Den åker du? Alltså, den åker rätt sikt. Det där, den gjorde inget ljud eller någonting. Jag bara vände mig om så här, exakt när jag hade gått över vägen. Så bara, kommer det precis bakom mig? Det är ju realistiskt. Ja, det är så. Men fan är det som... Ja, jag fick han. You have been promoted! Promoted!